Efter två pandemiår så var äntligen Väsepulling tillbaka med traktorpulling-tävlingar. En stor publik på cirka 2000 personer hade kommit för att se de stora maskinerna. Men vad är egentligen traktorpulling? Det är att mäta traktorernas kraft och styrka genom att dra en viktvagn vars med, alltså allt eftersom du drar så blir det ett högre tryck mot backen, så det går bara tyngre och tyngre ju längre du kommer. Och det innebär ju att en traktor som har bra rörelseenergi är snabb. Den kommer oftast längre, för då är det rörelseenergin som hjälper till när det går riktigt tungt. Men det är... Ja, ungefär så. Varför började man med detta? Det var ju från början i USA förstås. De mätte kraften hos sina hästar, de här riktiga dragdjuren. Och då tog de en logdörr. Och sen allt efter banan så krävde på folk på den här logdörren. Och den häst då som drog längst, den vann ju förstås. Och då hade ju den mest tryck också bakom sig. Så började det. Och här, hur länge har ni hållit på här ute i Väse? Sen 2016 var första året vi körde. Och så har det ju varit 2 års uppehåll nu då på grund av pandemin. Och så nu... eller hur? Alltså vilken omstart. Det är ju jättemycket folk här. Ja, det är jättekul. Jag har ingen aning om hur många, för det har jag inte hunnit kolla än. Men det är jätteroligt med så mycket folk. Tävlar ni själva eller? Niklas tävlar ju. Och han sitter nog och väntar på en traktor, eller i en traktor här bak. På start. Men jag har provat. Men ja, jag är inte tillräckligt vild för det. Det krävs att vara lite tuff också. Ja, hur gick det där egentligen? Ja, det var väl inte det rakaste. Blev lite tagen på sängen där det stack direkt. Men det är ju så. Vi får se hur de gör. Det var lite med tävlingsansvarig här om man låt mig köra en gång till eller inte. Så det får vi se. Ja. Berätta om maskinen. Ja, det är ju en original traktor som är upphotad ordentligt. Så sitter ju större turbo och dieselpumpen som ger mer. Och andra toppar, ja. Det är toppen nu som han är portad och allt som går att göra. Så sett. Men det finns mer att göra, men då står vi för rätt stora pengar att investera i, så det får räcka nu ett tag. Jag har förstått det, det är väldigt mycket pengar i de här maskinerna. Ja, det är det. Det är det. Men jag försöker hålla mig till en budget ungefär på 50 000 om året, så att det är inte så farligt då. Men, vad har du för hästkrafter i den här? Ja, han ligger ungefär på 750 tror jag, 800 där kan man vara, när han går som bäst. Men, visst är det roligt att det är så mycket folk här? Ja, det är det. Det är det. Det är riktigt kul. Det verkar vara lyckat. Så att, och de är ju kvar än och det, så att då är tecken på att det har varit fungerat bra. Jag hörde de sa att det var mest av alla år som ni har arrangerat. Ja, det verkar vara så. Jag har inte hört några siffror än, så att, jag hoppas på det. Så det är kul. Hur gick det? Ja, det gick så där. Vi hade förväntat oss lite bättre resultat. Men det här är ju en sport man utför till största delen i garaget. Inte så mycket på tävlingsbanan. Men hur har det gått idag överhuvudtaget? Ja, men det har gått ganska bra. Det är ganska många ekipage. Och det är lite krångligt att få fart på tre banor. Men jag tycker det har gått ganska bra ändå. Och maskinen här, berätta. Ja, det här är en gammal Volvo chassit kan man säga, och så är det en motor från en Valmet skogsmaskin, en Sisu. Och hästar?
Idag vågar jag inte risa med båda, men önsketänkandet är någonstans mellan 800 och 900 hästar kanske. Har du hållit på länge med det här? Ja, det kan man säga. Nu är det 2008 första tävling för mig. En ganska dyr hobby. Jag beror på hur man ser det. Det är mycket pengar, men det är inte dyrt. Nej, men ofta så får man igen pengarna då man lägger ner på och man säljer grejerna. Men eller om man byter ut grejer så kan man någon annan ärva dem. Så att det största kostnaden är ju transporter mellan tävlingar och så är det ju tiden man lägger. Hur kom du in på detta då? Ja, jag var och tittade på en tävling uppe i våra trakter i Jämtland 2007 och blev biten. Och sen är det det man äter, sover och drömmer om, ja. Helt enkelt. Där var föraren miste sista här och kanske först åker med, för vi är med bland de värsta i annars. Men det är mänskliga faktor. Det är ju så, men hur roligt är det. Så att det är bara att göra om och göra rätt. Har du hållit på med detta länge? 5-6 år tror jag. Det är det. Så vi har provat lite med alla möjliga maskiner. Vi har även med en i mindre klassen som kör här idag, så vi får se hur han får köra nu då. Hur blev det så att du kom in på detta? Ja, det var ju traktorpullning kompisar som tyckte jag skulle vara med. Jag hade ju en lastbil med släp så jag fick skjutsa dem först. Sen var det färdigt. Och maskinen här då bakom dig, berätta. Hur sa du? Maskinen som du har bakom oss här. Den kommer från början från Danmark. Vi köpte vid ett tillfälle här i Väse. Sen har vi byggt lite på den där allt eftersom. Så att, den är ganska konkurrenskraftig. Men nu var det maskinistfel igen den här gången. Och alla vill ju veta, hästkrafter. Vi har en bromspeng som går till 1000 hästar och den passerar vi lätt. Så är det faktiskt. Så att det är, de är tre första här, fyra, de har över de hästarna. Det luktar mycket diesel här. Ja, nu kör vi ju på vad heter det? Miljösoppa idag. Så ekopar, det är ju något så här vegetabiliskt, så det verkar som det funkar bra, ryker mindre i alla fall. Det är lite mindre maskiner, kan du berätta? Ja, det är det ju. Det är ju 500 kilo både Fiat då. Så ingen diesel eller någonting, utan det är bensin som gäller nu då. Och det vanligaste är en motorcykel mot motor på 1200 kubik. Cirka 200 hästkrafter ungefär då, va? Och ett ljusspinn på ungefär 70 km eller någonting sånt. Och det här kallar man för juniorklass då. Så det är från 12 år och uppåt då. Så att när jag började också här. Ja, ja. Så jag gjorde det. Och roligt är det. Nu är det nästa generation. Ja, nu är nästa generation. Nu är han 12 år precis. Så nu är det dags att köra igång. Och vi kör SM gör vi. Och för första året så går det lite sådär kanske. Men ja, vi är på gång. Det är på gång. Han börjar gå in i maskin nu och det börjar fungera riktigt bra. Så att ja, vi hoppas på det bästa i alla fall. Det gör vi absolut. Hur är det att köra? Ja, det är ganska roligt. Det beror ju lite på hur det är ibland. Du har inte kört så många tävlingar än? Nej, jag har kört. Det här är den tredje. Hur går det då? Ja, hittills går det ganska bra. Så det... Och vad är drömmen då att köra en riktigt stor maskin sen? Nej, inte just nu. Jag vågar inte riktigt. När du blir stor? Kanske. Kanske. Berätta om den här maskinen vi har bakom oss. Ja, detta är en prototyp som jag har byggt ihop själv. Av halvfärdiga delar 1998. Så jag har kört den i jordbruket i 10 år. Och sen la jag ner det och nu har jag den som leksak.
Ja, det är den tredje versionen av Switrack då, som den första kom 84 och det blev 60 stycken tillverkade då. Det var i grunden en Ursus med Scania-motor. Men just den här är ingen Ursus-deler i. Men det är lokalt tillverkade? Ja, och tanken var att det var Ingmar Pilgren, en känd mekaniker i Arvika som ville bygga en stark och lätt och traktor som man kunde underhålla hemma på gården med enkla grejer. Och det är ju tvärs emot idag när man måste koppla in datorn för att se vad det är för fel. Och den här är unik då för att det finns bara en. För jag kom över prototypdelarna när det var halvfärdigt. Så jag byggde ihop en under lite inseende till Ingmar då, som hur han hade tänkt. Och de som de gjorde på 80-talet då var det DN8-motor i, Scanias DN8. Och, men när den här togs fram slut på 80-talet då hade den ersatts av 9-litern på Scania. Så då blev det naturligt att ta 9-litern, så jag sitter där igen här, och då är det en turboversion. Så den är betydligt starkare än den som de gjorde i serie. Så denna här nu då, när jag leker med den lite grann, då har jag ställt på den så att jag har inte bytt ut några delar, utan jag bara skruvar på som jag går enligt reglerna, och då är det väl bortemot 400 hästar då. Och du åker runt och du har varit med och tävlat idag? Ja, idag har jag inte kört än, för de kör alltså min klass sist, så jag står här och väntar. Annars brukar de köra 7,5 ton standard först då. Det har du hållit på med längre då? Nej, faktiskt inte. Jag var med här första gången 2018. Men då hade jag frontlyft och frontgrej på honom, så att han var väldigt framtung, och i traktorpåling får bara bakhjulsdrift, så egentligen har han väldigt fel viktfördelning på en fyrhjulsdriven traktor. Som du tänker på den här grannen där, han är en tvåhjulsdriven och den har ju mer rätt viktfördelning. Så han löfter ingenting i framänden, och jag försöker få så mycket vikt som möjligt bak för att komma upp i 7,5 ton. Och men det går bra, jag rätt underlag så vinner jag faktiskt ofta. Så det är alla andres förtret. Det är en Duett 58. Och så är det en ombyggd till en klassisk traktorpulling som heter Two Wheel Drive. Och vi är ensamma i Sverige nu, men det har varit fler innan. Den är ju väldigt mäktig. Jag hörde ljudet på den. Det måste vara väldigt mycket hästkraft i den här. När den är finjusterad och färdig så kanske 2000. Och hur har det gått idag? Det har gått jättebra. Vi är jättenöjda efter andra repan. Så inställningen fungerar. Hur kom det sig att du byggde om en sån här gammal bil då? Jag byggde inte om bilen, men jag köpte chassit och karossen och sen byggde vi motorn. För att vi är intresserade av traktorpulling. Det har du hållit på med länge? Vi har hållit på med det i 4 år, men vi har kört runt och tittat i 25 år. Så vi är lite gamla ändå i gamet. Det är en dyr hobby, eller? Ja, hästar säger, folk säger att hästar är dyrt, men jag vet inte riktigt. Du har 2000? Ja.